Men som jag har förstått det, du var den som tog spinningen till hela Europa. Ja, jag introducerade spinningen i hela Europa, Mellanöstern, stor del av Asien och Australien. Holy crap! Wow. Det är ju I was first. Jätte-achievement. Och det där... finns inga pengar att tjäna där. Och då såg jag, ja, men hur gör andra då? Har de hyr in sig? Och det finns ju liksom ett otal med kyrkhallar och skolhallar så här i Storbritannien. Så att jag letade rätt där på närmsta skolhall. Fick tag i någon person där på kommunen, hyrde den. Köpte mig en gammal rostig eskort herrgårdsvagn. Och räknade snabbt ut att om jag använder de här riktigt billiga stepprädorna som inte alls ser ut som liksom stepprädor gör idag och fällde sätena, då kunde jag liksom, om jag även använde framsätet, få in typ 15-16 stepprädor där. Så jag körde omkring där i min gamla röda rostiga eskort till kyrkhalla efter kyrkhall, för att jag byggde upp den här verksamheten då, till gymmet, hem och lassade av stepprädorna. Och jag hade ju liksom kört då. Jag körde lätt 24-25 klasser i veckan. Wow. Min familj och mina nära och kära, det är det som verkligen betyder någonting. Mm. Skulle jag förlora någonting där eller någonting skulle hända där, då skulle jag vara helt en blöt fläck. Medan det som sker i mitt yrkesliv, det är liksom mer... det är lacho. Mm. Det är min passion, det är jättekul. Men det kan inte knäcka mig